challenge mellan Elise och Bella. 1. Fusk. 2. Leta. Tjena, tjena! Hoppas allt är bra med att ni mår helt fantastiskt. Idag är det dags för en challenge mellan Elise och Bella. Och det är inte vilken challenge som helst. Den heter Roads of Riddles, alltså det vill säga vägen av hinder. Det är en lite ny challenge som vi har kommit på, och denna challenge gör vi i samarbete tillsammans med Lego. Och det kommer vara tre olika challenge, och det är alltså Bella mot det är Bella mot Elise. Släng kommentar, vem du tror kommer vinna, är det Bella eller är det team Elise? Så vem hejar ni på? Så här är det. Vi kommer göra tre olika typer av tävlingar, det vill säga olika hinder som tjejerna ska ta sig förbi. De olika hindren ska visa här om en liten, liten stund. Jag vill bara berätta lite grann varför vi gör denna tillsammans med Lego. Och det betyder lite grann så här: Lego är så mycket mer än bara Lego. Du vet, man, när man köper Lego så har man ju Lego i olika typ där man ska följa i olika ritningar. Men du kan göra så mycket själv. Det är inte bara ritningar du kan följa, utan du kan göra så mycket annat roliga saker själv. Så till exempel, den här tävlingen kommer involvera lite spindlar. Här har jag till exempel gjort en liten spindel. Så att den är, alltså den kan också se ut som en riktig spindel, men detta är ju min fantasi. Jag tycker att denna är lika fin som spindel. Det är min fantasi som, det är bara fantasin som sätter stopp liksom. Och sen har vi en tävling där det går ut på där man ska hitta lite nycklar. Och där har jag gjort lite nycklar. Här har jag en nyckel till exempel. En nyckel. Och här har jag en annan nyckel. Och sen involverar det att man ska bygga det högsta tornet som någonsin finns. Eller, inte någonsin finns, men det är, man ska bygga ett riktigt, riktigt högt torn helt enkelt. Och den som vinner får ett pris. Men den som förlorar får ett straff. Och vi allihopa vet, vi allihopa känner Elise. Är det hon som får straffet så kommer det bli kaos. Så denna kampanjen tillsammans med Lego kallas för Rebuild the World. Det betyder att vi bygger upp världen igen efter de tider som har varit nu. Och det gör vi då tillsammans med Lego. Nu ska jag sätta igång och förbereda challenge lite grann. Ni har redan sett mina spindlar och ni har sett mina nycklar. Så att det vi ska göra nu är smycka ingången för första steget av hela challengen. Kommer att börja där. För att sedan avsluta i en kurragömme i hela huset, typ säger, men kurragömme tillsammans med nycklarna får sen avslutas ute i Elis stuga där ute. Så att, ja, häng med här nu. Och har ni inte redan gjort det, glöm inte släng tummen upp på den här videon. Kan vi nå 2000 like på den här videon, hade varit sjukt tacksam. Och såklart, prenumerera på kanalen. Titta här, kolla här vad Lego har skickat oss. Så att detta har vi att leka med. Här har vi alltså 15 kilo Lego. Och här har vi ytterligare 15 kilo Lego. Hur sjukt är inte detta? Vi kan säga så här, Lego har vi ingen brist på, just nu i alla fall. Det vet man inte hur det kommer sluta sen, men som sagt, nu vi ska ta och pynta lite grann här på insidan bara. Bara göra lite mer spöke, för detta är lite Halloween challenge också, så att det är som det är Halloween just nu, så vill vi göra det lite mer spökigt liksom. Så att, och framförallt ute i hennes, där ute, där, vi, där sista tävlingen kommer vara, ute i Lis hus, så vill vi ju säga till så att det också är lite spökigt där ute. Så är det. Låt oss börja. Jag har lite spinnenät som ska hängas upp lite överallt här vid ingången. Lilla Anders ska såklart också ha lite spinnenät på sig. Placera lite spinnar, kolla. Så den här ser riktigt hemskt ut. Och lite Lego där också. Den här kan vi sätta upp här någonstans. Nu ser det riktigt scary ut. Och ska jag ligga något med taklamporna här också. Ooh, scary! Sen ska jag ha mina spindlar. De tänkte jag lägga lite i ett spindelbo här. Tänkte bygga ett spindelbo och lägga upp dem här. Sådär, känner mig färdig. Gärna en färg till lila. Tänkte att det var lite scary. Och sen har jag då uppgift 1 här. Vad de ska göra får ni se om en liten stund. Men nu ska vi förbereda nummer 2. Och det är faktiskt att jag ska ta och gömma dessa nycklar. Det här finns ju som sagt 2 nycklar. Och de ska då leta efter dessa. Ja, vi ska leta efter ett par gömställen. Ni får inte reda på det såklart, utan det kommer ni få reda på när de hittar det. Så är det. Och nu när vi har gömt nyckeln så ska vi ju fixa vid ute i vad den sista hindret ska vara. Så då tänkte jag, jag har köpt en sån här. En liten. Så, ser lite spökigt ut. Tänder i huset sen.
Och sen här inne. Sätt upp lite spinnandet här också som vi gör det. Så där har vi en liten spinnandet där, spaddar. Och där har vi ju riktigt spinnandet, så det behöver vi inte göra någonting åt. Så sen har vi dessa. Kolla. De här var riktigt äckliga faktiskt. Lite mus där. Får jag vilka. Kolla. Sådär, nu ska vi bara tända ljuset där sen. Och sen så ska vi vänta tills tjena kommer hem. Ska vi börja denna challengen. Så att nu är det faktiskt dags att slänga en kommentar. Vem tror du kommer vinna? Är du Team Bella eller är du Team Elise? Så. Titta här. Vad ska vi göra idag? Det är en spindel som har flyttat in här. Kom, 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 kom. Ser du? Spindlarna. Ser du? Två spindlar här. Ser du? Det är Lego-spindlar. Nej, rör inte dem, rör inte dem. Det är för viktiga. När Bella kommer hem så ska vi leka med Lego. Och vet du vad? Du ska tävla mot Bella. Vi ska göra en challenge du, Bella. Tre tävlingar, okej? Okay? Ser du? Kolla taket då. Kolla taket. Ser du vad som händer? Hur rör den? Okej, nu är Bella hemma och mamma är hemma nu också. Och Elise såklart, hon har sett innan. Lego! Så här är det, tjejer. Vi ska göra en challenge nu. Så att det är tre challenge i en. Så att ni ska tävla. Och det är Bella mot mamma och Elise. Men kan du säga hur den går till? Okej. Så första challengen är ju, ni ser mina fina spindlar jag har byggt här. Vi har en Lego-spindel där. Och vi har en Lego-spindel där. Och den första challengen går ut på att ni ska låsa in denna spindeln i en egen jordbox av Lego. Så ni ska bygga en låda av Lego. Lägga ner den i lådan och stänga locket. Och denna challengen heter Catch and Run. Fånga den så den inte springer iväg och lås in den. Okej? Mm-hmm. Så ni har varsin låda, Bella. Du har den lådan där med lite Lego i. Mamma och Elise, ni har den där. Mm-hmm. Så först har stängt in den i lådan vinner. Starta från och med nu. Ja. Du skulle bygga en låda till den. Jag gillar vad du tänker. Vi ska bygga en låda. Vi håller på att bygga. Tänk på att det ska vara ett golv också. Kan jag så här? Nej, du får inte komma till mig. Kolla, jävla härmappan. Hur tänker du det här? Vad är din plan, Bella? Att jag ska stänga in den. Att du stänger in den? Ja, okej. Det är en bra plan. Ja, jag vet. Ja, men jag tror att det kommer funka. Hur tänker du, Elise? Vad är din plan? Så. Ta såna platta sen. Sen tar vi bara alltså, hon härmar mig. Hon gick hit och kolla. Där var det henne minus på poäng och hon vinner. Det är väldigt, väldigt jämnt här nu alltså. Vi har mamma och Elise. Ja. Och Bella. Och pappa. Och halvpappa. Så du sätter vi lock. Kolla, alltså det, ni anar inte hur jämnt det är, alltså. Vi är färdiga. Vi är färdiga, åh. Oh. Okej. Okay. Kolla, alltså. Ja, nu trillar sidan här också. Ja. Ah, det var så nära. Så mamma och Elise är vinnare i tävling 1. Woho! Nu tar hon sönder. Okej, okay. Och medan Bella, du tar sönder den här nu så är det dags för tävling nummer 2. Inne i vardagsrummet så finns det 2 stycken nycklar som är gömda, som är byggda av Lego. Och, vänta lite, inte fuska här nu. Och det betyder, detta är liksom nästan hide and seek. Vi kallar den challengen för nyckeln du inte kan se, okej? Okay? Är du med, Elise? Så när jag räknar 3 så ska ni börja leta, okej? Okay? 1. 2. Leta. Lita på dig. Elise slänger sig under soffan. Hur stora är de? De är stora. Ja.
Visste du det redan eller? Nej, jag såg dem, jag står dem. Okej, men det ska faktiskt finnas en nyckel till. Så jag tänkte att ni kan faktiskt söka hit lättare till den nyckeln också. Men Bella, du vann ju. Ja. Där har vi nyckeln, då har ni varsin nyckel. Okej. Så att, ja men då vann ju du den här Bella. Ja. Och här i nästa challenge så ska vi ut i spökhuset. Nej. Men det är inte vilket spökhus som helst. Det är ditt spökhus, Elise. Okej. Det är nästa challenge. Och här måste mamma nu vara med. Åh, det regnar. Det regnar, ja. Det är bara jättelite droppar. Jättesmå droppar. Kolla, hur ser det ut här inne? Massa spillar och råttor. Och fladdermöss. Åh, är det massa skit? Kolla, en råtta här, Elise. Okej, då kanske ni undrar vad ni ska göra nu. Och vi har en challenge som heter... Som heter up, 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 up. Så här har vi lite Lego då. Åh, jävlar! Pappa, du får plocka upp allting helt själv. Du får plocka upp här. Nej, pappa! Okej, nu ska ni bygga så högt som möjligt på 2 minuter, okej? Vad sa du? Ni har 2 minuter på er och bygga så högt som möjligt. Klara, färdiga, kör! Hur tänker du, Bella? Bygga på höjden. Bygga på höjden, ja. Det låter bra. Sekunder kvar. Åh! Oh, 7 6 5 4 3 2 1 Där till det är slut. Bara rent visuellt. Hur ser så ser du lika höga upp. Elise, det är slut. Stopp. Så jag vill att du ställer den uppe på bordet bredvid Bella. Men det känns som att det är rätt så jämnt här. Nej men skojar du? Det är ju skojar du? Det är ju exakt. Det är bara att den här inte påsatt ordentligt. Okej, men eftersom jag då är dummare så måste jag ju utse en vinnare. Och det är ju som så här att när ni vann ju första challengen, du vann ju nyckeln. Men jag tycker det är rätt snyggt där runt omkring, för de har ändå läckt mycket tid för att göra det snyggt också. Vi har 4 händer och 2 av dem visste inte vad de höll på med. Aha, det är sant. Och jag tänker att eftersom ändå mamma och Elise var 2 stycken personer och Bella var bara en och ändå lyckades bygga lika högt, så är vinnaren Bella. Bra jobbat, Bella. Och vet du vad? Vi har ju ett pris. Vi har ett pris. Vet du vad priset är? Nej. Priset är att Bella ska sitta och ta lite lugnt medans mamma och Elise plockar upp legot. Sådär tjejer, det är bara i med allt legot här. Sådär ja, då har vi kommit innanför dörren igen och städat fint. Var du nöjd med städningen, Bella? Ja. Mycket nöjd. Det var ändå bra jobbat, Elise. Du byggde ändå en låda faktiskt med mamma, eller hur? Och du vann. Där inne är din spindel. Den är fortfarande kvar här. Det var många Lego bitar och plocka upp. Vi fick sopa upp allt helt ärligt. Men ja. Men tack så mycket mamma för att du ville hjälpa Lis. Det var kul. Tycker du det var roligt eller? Ja, det var Lego i helgen. I helgen ska vi bygga mycket Lego. Vi har liksom 40 kilo Lego. Mm. Så att vi kan bygga... Vi kan bygga sammanlagt. Ja. Vi kan bygga typ så världens högsta Lego-torn. Eller Lego-klump. Vi kan lägga nytt golv med Lego. Ja, det gör vi. Vi har snackat om att vi skulle lägga nytt golv. Vi kan göra det av bara Lego. Ja.
Det är lite ont att gå på bara. Ja, ja, lol. Tack så mycket Lego för att ni ville vara med i detta samarbete och denna Halloween-challengen med våra tjejer, med mina tjejer. Mina tjejer, för att ni genomför den perfekt. Och det här är såklart, det här är ju Lego Rebuild the World och det är det vi ska göra nu efteråt. Att man kan bygga så många andra saker, mer bara de sakerna som finns på, de som man köper. Så du ser själv, fantasin sätter stopp. Här är min fina spindel till exempel. Det var bara, jag tycker att en spindel ser ut så här. Tycker du den är fin? Ja, det är inte fin. Skitful, man ska. Tack för det. Jag vet inte om den har antenner bara. Men... Ja, men det är hans, de här han är framme. Har spindlar det? Nej, det har ni inte. Men nej, men det är min spindel. Men du ser här, här, här. Din spindel har där, de här. Fyra ben. De där. De där. Ja, men jag vet ju det. Nu går vi in på detaljer här. Glöm inte att prenumerera och bli en del av familjen Arkombe. Lägg tumme upp för videon och tack så mycket en gång Lego. Så ses vi i nästa video. Så hej då!